Hej, välkommen till video nummer 4 om funktioner och samband för matte 1b och matte 1a, kanske även matte 1c, vad vet jag. Sommarskola och allt det där. Jag heter Johan Falk, du har säkert hört det här förut. I den här videon så ska vi kolla på två viktiga typer av funktioner. Jag skulle säga att det är de två viktigaste. Det finns en typ till som du ska kunna om du läser matte 1b, den kommer i nästa video. Det är linjära funktioner och exponentiella funktioner, eller exponentfunktioner. Och vi har faktiskt redan sett de här. Linjära funktioner är sådana där någonting ökar med lika mycket för varje steg man går, för varje ökning i x-led. Och det hade vi exempel på i den här funktionen med koldioxidutsläpp. För varje mil du åker så blir det lite mer, en viss mängd mer koldioxidutsläpp. Så för varje mil man åker så, vad var det, 1 genom 450 ton koldioxid som släpps ut. Linjära funktioner kan skrivas på, vänta, vi kan visa hur de ser ut. Jag har gjort en graf som visar linjära funktioner, ska vi se. Här är grafen som beskriver koldioxidutsläpp någorlunda. Det här är en approximering, jag hade några mätvärden så gjorde jag en linje till det. Och det här är en typisk linjär funktion. Man kan, när man ser den här så förstår man varför den heter linjär, för det är en rak linje. Den börjar någonstans, den skär y-axeln, där kallas y-axeln, här, höjdaxeln här, någonstans. Och sen går den med en viss lutning uppåt eller neråt, eller så här. Det kan vara helt rak också ibland. På det här viset. Och för varje steg vi går framåt, om vi går 20 steg framåt här, så har vi gått upp en viss bit. Och går vi 20 steg till framåt så kommer vi gå lika mycket uppåt. Och 20 till så kommer vi gå lika mycket uppåt. Och det är typiskt för linjära funktioner. De är raka på det här viset. Läser du matte 1b så ska du lära dig att linjära funktioner kan skrivas så här. Alla linjära funktioner ser ut på det här viset på ett eller annat sätt. Y av x är lika med k gånger x, k här vet vi inte vad det är olika för olika linjära funktioner, plus m, ett annat värde som vi lägger till, som inte heller vet vad det är också olika för olika funktioner. Och om vi har en graf på det här viset så kan vi försöka räkna ut, eller så kan man räkna ut vad k och m är här. Det ska vi inte göra nu, men det är möjligt att göra om man har de här värdena. Sen finns det de här exponentiella funktionerna. Det är mina favoritfunktioner, tror jag. De liknar de linjära funktionerna för de ökar med något bestämt varje steg man går i x-led, men de ökar med samma andel. Och det gör den här grafen, eller funktionen för lånet som Bob hade till Hells Angels. Det ökar med 20% för varje år. 20% är en typisk andel, det är en femtedel. Så för varje steg vi går här i x-led så ökar y-värdet med en viss andel, 20%. Mer och mer och mer. En annan grej, det här betyder egentligen samma sak som det här andra här. Att funktionsvärdet, y-värdet, fördubblas med jämna steg. Det är rätt intressant här. Om vi ser, han började med att låna 5000 och strax innan 4 år så har det dubblats till 10 000. Om vi går lika långt igen, det här kan vara då 3,7 eller någonting. Om vi går till dubbla det, vill säga drygt 7. Ja, här blir det då. Så har det dubblats igen till 20 000. Om vi går 3, någonting till då, 3,7 till, vad blir det? Drygt 10. Nej, vad blir det? Det ska bli drygt 11, det kan du räkna på själv. Då har det dubblats igen till 40 000. Och exponentiella funktioner kan växa jättefort. Lite grann därför jag gillar dem, men de har andra coola egenskaper också. Så mellan 40 000 och 20 000 så är det 1, 2, 3 och lite till. Nästan 4 steg. Ja, just det. Och mellan 5 000 och 10 000 är nästan 4 steg. Det stämmer bra. Alla exponentiella, så,
sammanfattat. Exponentiella funktioner ökar med samma andel för varje steg i x-led, vilket också betyder att de fördubblas med jämna steg. Om det här steget man går i x-led innebär att, att förändringen är en fördubbling, så har vi liksom andra påståendet. Om du går matte 1b så ska du också försöka lära dig det här. Att alla exponentiella funktioner kan skrivas som y av x lika med någon konstant, vi kan kalla den för c, vi vet inte vad den är olika för olika funktioner, gånger a upphöjt med x, och vi vet inte vad a är heller, men någon faktor här upphöjt med x. Ganska ofta skriver man på det här viset, men det kan du hoppa över. Och vi ska se här, om vi kollar in de funktionerna vi hade innan, vi kollar in Bob som lånade från Hälsänget, så här har vi y av x lika med 5000 gånger 1,20 upphöjt med x. Och det är precis den här formen jag har här nere. Wow. C gånger a upphöjt med x. Och då ser vi här att c är 5000 och a är 1,20. Så det här är en typisk exponentiell funktion. Och kollar vi in linjära funktioner, y av x lika med kx plus m. Så kan vi jämföra det med den här funktionen där vi ut koldioxid, y av x lika med kx plus m. Här har vi då k, det blir 1 genom 450 i det här fallet, plus m, och ett, m är en 1/35 i det här läget. Det är det. Det här är två typer av funktioner som är jättevanliga, dyker upp nästan överallt. Sådana här exponentiella funktioner är speciellt vanliga ute i naturen. Medan linjära funktioner oftast är sånt som människan har hittat på. Här finns typiska proportioner med. Om man liksom funderar över hur mycket man ska köpa, hur mycket man ska betala för lösgodis, så det är en linjär funktion. För varje hekto du köper, för varje mer hekto du köper lösgodis, så ska du betala visst antal kronor mer. Så kostnaden ökar med lika mycket för varje steg i x-led, om du sätter då vikten på en lösgodispåse i x-led och kostnaden i y-led. Så för varje hektor du ökar på en godispåse, så kommer kostnaden som du ska betala öka med lika mycket, till exempel. Det var det. Vi ses i nästa video, då kommer den sista funktionstypen. Den är rätt intressant, eller sista och sista. Det finns jättemånga funktionstyper, men den sista som ingår i de här kurserna. Vi ses där. Hej!